Hej och varmt välkomna till Jämställdhetsmyndighetens webbinarium om vårt gemensamma pilotarbete med länsstyrelserna i Kronoberg, Skåne, Värmland och Västerbotten som handlar om arbetslivsperspektiv på våld i nära relationer. Idag är det den 10 december och då infaller dagen för de mänskliga rättigheterna som instiftades för att uppmärksamma FN:s deklaration om de mänskliga rättigheterna. Att leva ett liv fritt från våld, det är en mänsklig rättighet. Den här timmen tillsammans är ett viktigt tillfälle att öka medvetenheten kring våld i nära relationer och presentera ny kunskap om chefers och medarbetares möjlighet att bidra i arbetet med att motverka mäns våld mot kvinnor, våld i nära relationer och hedersrelaterat våld och förtryck. Jag ska börja med att berätta om agendan för dagen. Efter min inledning så kommer regeringens särskilda utredare Anna Middelman att presentera sina förslag om hur ILOs konvention 190 mot våld och trakasserier i arbetslivet ska och kan implementeras i svensk lagstiftning. Därefter kommer mina kollegor från Jämställdhetsmyndigheten, Kerstin Christensen och Lisa Lindström, att presentera den myndighetsgemensamma rapporten Kan arbetsplatsen vara trygg när hemmet inte är det? Webbinariet avslutas av Maria Arnholm, landshövding i Kronobergs län med särskilt ansvar för jämställdhetsarbetet inom länsstyrelserna. Jag vill också informera om att vi tyvärr inte kan ta några frågor från er åhörare idag. Tiden är lite för knapp för det. De flesta som möter människor i sin profession träffar någon gång personer som har erfarenhet av våld i nära relationer. Det innebär att många chefer kan ha en medarbetare som antingen utsätts för våld eller har tidigare erfarenheter av våld. På arbetsplatsen kan det även finnas de som utsätter eller tidigare har utsatt andra för våld i nära relationer. Att vara utsatt för våld i nära relation påverkar en persons hela liv, inklusive arbetslivet. Ofta kan konsekvenser av det här våldet leda bland annat till psykisk ohälsa och stress, vilket i sin tur kan påverka arbetsförmågan och leda till ökad korttidsfrånvaro och längre sjuktillfällen. Att utöva våld kan också påverka arbetsförmågan, exempelvis genom att man är okoncentrerad på sina arbetsuppgifter för man ägnar sin arbetstid åt att kontrollera om partnern eller ex-partnern är där den har sagt att den ska vara. Jämställdhetsmyndighetens uppgift är att bidra till ett sammanhållet och effektivt genomförande av jämställdhetspolitiken. Mäns våld mot kvinnor, våld i nära relationer och hedersrelaterat våld och förtryck är det yttersta uttrycket för ojämställdhet. Ett av myndighetens kärnuppdrag är att ge stöd till genomförandet av den nationella strategin för att bekämpa och motverka mäns våld mot kvinnor. Arbetslivsperspektivet på de här frågorna faller väl inom ramen för det här uppdraget. Och inom ramen för vårt pilotarbete med de här 4 länsstyrelserna som jag nämnde inledningsvis så har chefer, HR och förtroendevalda vid de här 5 myndigheterna fått utbildning om våld i nära relationer och sexuella trakasserier. Medarbetarna har också fått svara på en webbenkät om våld i nära relationer och om konsekvenserna för arbetsförmågan. Enkäten har varit öppen för alla anställda och enkätresultaten har analyserats och sammanställts till en rapport av forskare vid Western University i Kanada. Och det är de som också ursprungligen har tagit fram de här enkätfrågorna.
Resultaten från undersökningen visar att det finns medarbetare som har erfarenheter av eller lever med våld just nu. Vi har även personer som utövar våld i sin relation, vilket inte enbart får konsekvenser för den enskilde utan också för arbetslivet. Under 2019 antog FNs fackorgan ILO, International Labour Organization, konvention 190 om avskaffandet av våld och trakasserier i arbetslivet. Regeringen tillsatte förra året rättschef Anna Middelman för att utreda hur konventionen kan implementeras i svensk lagstiftning. Nyligen presenterades utredningen och resultatet ska ni strax få höra om här idag. Vår myndighetsövergripande rapport är därför både vältajmad och efterfrågad. I arbetet med enkäten så har det blivit tydligt att arbetsplatsen är en viktig arena som måste bidra i arbetet med att motverka mäns våld mot kvinnor, våld i nära relationer och hedersrelaterat våld och förtryck. Och det är positivt att SKR och vissa myndigheter och kommuner runt om i landet redan arbetar med det här perspektivet. Det innebär att det finns goda exempel att ta lärdom av. För att vi ska kunna åstadkomma förändring måste vi arbeta systematiskt, kunskapsbaserat och långsiktigt. Vilket det här pilotarbetet utgör ett tydligt och konkret exempel på. Jag hoppas att ni kommer att få ett givande och intressant webbinarium och att resultaten och slutsatserna i den här rapporten ska bidra till att fler arbetsplatser kartlägger, analyserar och följer upp våld i nära relationer och hur det påverkar arbetslivet. På så sätt så kan vi gemensamt förebygga och bekämpa mäns våld mot kvinnor, våld i nära relationer och hedersrelaterat våld och förtryck. Tack ska ni ha. Och med det här så lämnar jag över till regeringens särskilda utredare, Anna Middelman. Tack Lena, och tack för att jag fick komma hit idag. Jag heter Anna Middelman och jag tänkte kort berätta om arbetet med genomförande av ILOs konvention 190 om avskaffande av våld och trakasserier i arbetslivet. Jag har självklart inte varit ensam i det här arbetet utan jag har haft ett sekretariat med arbetsmiljörätts- och arbetsrättsjurister, Victoria Dippel och Hanna Svensson. I det här arbetet har det också funnits en referensgrupp och en expertgrupp som består av representanter från många olika myndigheter, bland annat Försäkringskassan, polisen, åklagarmyndigheten, en professor i arbetsrätt och diskrimineringsombudsmannen. Så det har varit en bred bemanning i det här arbetet. Jag tänkte kort berätta om uppdraget, sen lite övergripande om slutsatserna och varför, och sen tänkte jag fokusera lite närmare på just vad vi har tittat på när det gäller våld i nära relationer och konventionens krav i det avseendet. Mitt uppdrag har varit att undersöka om den här FN-konventionen, om Sverige kan ratificera den, det vill säga om vi har ett regelverk i Sverige som är tillräckligt för att uppfylla konventionens krav. Om så inte är fallet så har mitt uppdrag varit att föreslå författningsändringar. Jag har också haft ett litet bonusuppdrag. Jag har haft möjlighet att föreslå ytterligare åtgärder om det bedöms lämpliga för att uppnå konventionens övergripande syfte. Slutsatserna, jag börjar med dem. Jag har kommit fram till att det behövs inga lagändringar för att Sverige ska kunna ratificera och anta den här konventionen. Det finns inget hinder. Och då tänkte jag kort berätta lite grann om konventionen, först övergripande och sen lite närmare om våld i nära relationer. Vad omfattar då den här konventionen? Ja, den här konventionen handlar ju om att ge ett brett skydd mot våld och trakasserier i arbetslivet. Det handlar om när man utsätts för våld och trakasserier antingen i arbetslivet eller som är arbetsrelaterade. Det är huvudsyftet. Och det handlar om att det ska införas krav om att det är förbjudet med våld och trakasserier i arbetslivet.
Konventionen ställer krav på att arbetsgivare ska arbeta förebyggande med olika arbetsplatspolicyer. Det ska finnas i medlemsstaterna rättsmedel och sanktioner och det ska finnas övergripande strategier. Då ska man också tänka att det här är väldigt brett och det omfattar väldigt många områden. Det är också så att en FN-konvention som 187 medlemsländer ska ha möjlighet att ratificera. Och det här är en kompromisser som kommer fram och det innebär att det finns flexibilitet och det anges också när man tittar på ordvalen i konventionen. Hur uppfyller då Sverige konventionen? Ja, men sammanfattningsvis när vi har tittat på det här, kan låta lätt men det är många rättsliga områden som omfattas, så har jag kommit fram till att konventionens krav uppfylls i huvudsak genom den straffrättsliga lagstiftning vi har idag. Den straffrättsliga lagstiftningen omfattar alla arbetstagare och den omfattar också oavsett vem som utsätter mig för våld eller trakasserier. Diskrimineringslagen innehåller också förbud och regelverket innehåller också i viss mån förbud. Men både diskrimineringslagen och arbetsmiljöregelverket skapar förutsättning för att jobba förebyggande. Det finns många möjligheter att ha tillsyn och vidta åtgärder för att förändra olämpliga händelser på arbetsplatsen som är kopplade till våld och trakasserier. Det finns även sanktionssystem och möjlighet att meddela viten och föreläggande för Arbetsmiljöverket. Den andra delen som konventionen också uppfylls mycket med, det är genom regeringens olika politiska prioriteringar. Generaldirektören Lena nämnde ju det uppdrag som Jämställdhetsmyndigheten bland annat har. Det finns många andra strategier och prioriteringar. Vissa är som man säger riksdagsbundna och vissa är väldigt politiska. Men de har funnits länge och de gäller alltjämt. Och de täcker också upp en stor del av de krav som ställs i konventionen. Och då vet vi ju alla att när man har politiska områden så kan ju de här variera beroende på vilken regering och riksdag som finns. Men genom att ratificera konventionen så har man antagit en viss nivå och det är också så att man ständigt behöver återkomma och berätta vad man gör. Så om Sverige ratificerar konventionen så har vi en nivå som vi måste behålla och utveckla. När det gäller förslag att bättre uppfylla konventionens syfte, även om min bedömning är att svensk rätt är förenlig och tillräcklig för att ratificera konventionen, så ser jag att det finns behov av lite tydlighet. Och den ena handlar om arbetsmiljölagen. Det är så att arbetsmiljölagen gäller när det är våld och trakasserier i arbetslivet. Ingen tvekan om det. Det finns ibland lite utmaningar att veta när en arbetstagare utsätts för våld och trakasserier av tredje person. När och hur omfattas den och vad gäller? Det finns också ibland tveksamheter om det är utanför arbetsplatsen. Hur gäller lagen då? Den gäller, men gränsdragningarna kan vara utmanande. Och därför så är mitt förslag dels att man tydligt i arbetsmiljölagen ska lägga till att arbetsmiljön så långt som möjligt ska vara fri från våld och trakasserier. Och också att Arbetsmiljöverket får i uppdrag att ta fram information som tydligare förklarar arbetsgivarens ansvar i förhållande till tredje part. När våld och trakasserier som är arbetsrelaterade sker utanför arbetet när de omfattas. Och hur arbetsgivaren kan jobba med de här frågorna. Nu tänkte jag gå över lite mer kring våld i nära relationer och konventionens krav och våra resonemang kring det. Våld i nära relationer, som jag sa, det här är en bred och omfattande konvention.
Vad som ställs krav i konventionen, det är under ett avsnitt som handlar om efterlevnad och rättsmedel. Och då anges de krav som ställs på medlemsstaterna. Det är att man ska vidta lämpliga åtgärder för att erkänna konsekvenserna av våld i nära relationer och i den utsträckning det är möjligt minska dess påverkan. Det är ganska allmänt, men det är en viktig passus i konventionen. Och i konventionens inledning så pratar man just om det här att våld i nära relationer inverkar på sysselsättningen, produktivitet och hälsa. Och man lyfter fram att medlemsstaternas regeringar, arbetsgivar- och arbetstagarorganisationer kan bidra och agera och ta itu med konsekvenserna av våld i nära relationerna. Hur uppfyller då Sverige det här allmänna kravet på att erkänna konsekvenserna? Ja, det finns ju idag genom de strategier och politiska inriktningar och även regeringsuppdrag. Flera uppdrag på olika myndigheter. En rad myndigheter har olika uppdrag för att hantera våld i nära relationer och mäns våld mot kvinnor. Bland annat Jämställdhetsmyndigheten har ett omfattande och viktigt uppdrag. Socialstyrelsen, Försäkringskassan, Migrationsverket och Arbetsförmedlingen har, där Jämställdhetsmyndigheten samordnar, ett uppdrag att förbättra upptäckten av våld i nära relationer. Och då handlar det framförallt om upptäckten när medborgarna besöker de här myndigheterna, så att man kan ha verktyg för att identifiera att det kan förekomma våld i nära relationer och också hur man kan hantera det. För att det allmännas vidare åtgärder, och då pratar vi framförallt om hälsovården men även rättsväsendet, ska kunna ta vid. Vi har ju även kvinnojour och civilsamhället som är viktiga aktörer i det här sammanhanget. Och sen har vi ett regelverk som då är kopplat till arbetsgivarens ansvar. Och det är arbetsmiljöregelverket som handlar om att en arbetsgivare har skyldighet att vidta arbetsanpassning och rehabilitering. Men det är det ansvar som en arbetsgivare har. I övrigt så är det staten, regionerna och kommunerna och de olika myndigheterna som har ansvar här. Och min bedömning är att det här är tillräckligt för att kunna ratificera och godkänna konventionen. Jag har ändå föreslagit ytterligare åtgärder i det här avseendet. Och det är att en myndighet får i uppdrag att genomföra informationsinsatser för att höja kunskapen om våld i nära relationer och tydliggöra vilka regelverk som aktualiseras och vilka skyldigheter det innebär. Samt samla och sprida kunskap om våld i nära relationer i form av ett praktiskt handfast metodstöd till arbetsgivare. Ja, men varför då? Ja, men det är ju så här att i första hand så ligger ansvaret på det allmänna. Arbetsgivarna har inget formellt ansvar annat än arbetsanpassning och rehabilitering. En arbetsgivare är en viktig aktör. Och jag påstår att många arbetsgivare är väldigt måna om sina arbetstagare, men man vet inte hur man ska hantera eller man vet inte hur man ska se om jag har en arbetstagare som är utsatt för våld i nära relationer. Det finns information som bland annat Nationellt centrum för kvinnofrid har tagit fram till Region Uppsala. Det finns också informationsmaterial som arbetsgivar- och arbetstagarorganisationen har tagit fram, bland annat genom Sunt arbetsliv. Så det finns, och det finns ännu mer än det som jag räknade upp, men vår bedömning är att det behövs ännu mer. Det behöver också klargöras var ansvaret går för arbetsanpassning och rehabilitering tydligare. Och det kan finnas fler rättsliga frågor som man behöver ta tag i. Vi har inte föreslagit vilken myndighet, men vi har nämnt att de som är aktuella är Arbetsmiljöverket, Jämställdhetsmyndigheten. Vi har även lyft fram Myndigheten för arbetsmiljökunskap och
nationellt centrum för kvinnofrid, att det är viktiga. Arbetet framåt då? Men det är ju så här att i den här referensgruppen så har det kommit många andra bra förslag som vi nämner i utredningen som vi inte haft någon möjlighet att ta tag i när det gäller våld i nära relationer. Och det handlar framför allt om att skapa förutsättningar för ekonomiska lättnader. Ekonomiska lättnader till exempel som ökar incitamentet för en arbetstagare att berätta för sin arbetsgivare att hen är utsatt för våld i nära relationer. Om det blir lättare för mig att jag vet att om jag berättar så kan jag få ekonomiska lättnader, jag kan få ökad möjlighet till ledighet, är förslag. Jag kan kanske ha utökade möjligheter till omplacering. Så är det saker som samhället i så fall behöver gå in på. Men för att en arbetstagare som är utsatt för det här ska börja våga berätta så behöver det ju finnas information och stödmaterial till en arbetsgivare så att hen vet hur man ska ta hand om det. Det här är ett systematiskt arbete. Det tar aldrig slut. Min bedömning är att Sverige har tillräckligt för att kunna ratificera konventionen. Men därmed är det inte färdigt. Och med det så tänkte jag lämna över till Lisa Lindström och Kerstin Christensen. Så får ni berätta lite närmare om en enkätundersökning. Tack. Ja, hej, Lisa Lindström heter jag och jag kommer tillsammans med min kollega då, Kerstin Christensen att presentera resultatet av den här enkätundersökningen som vi har då genomfört tillsammans med forskare vid Center for Research and Education on Violence Against Women and Children vid Western University i Kanada. Och som min generaldirektör Lena Ag nämnde så har vi gjort det här tillsammans också med länsstyrelserna i Skåne, Kronoberg, Värmland och i Västerbotten. Och jag vill bara säga att utan medarbetare på länsstyrelserna och utan Jämställdhetsmyndighetens medarbetare så hade vi inte fått något resultat. Och det är vi ju fantastiskt tacksamma för. Så det vi nu kommer att presentera är då en deskriptiv rapport. Och det här är ju då våran titel på rapporten. Kan arbetsplatsen vara trygg när hemmet inte är det? Hur våld i nära relationer påverkar arbetsförmågan och relationen på arbetsplatsen. Och syftet då med den här enkäten eller målsättningen är ju då att öka kunskap om hur våld i nära relationer och mäns våld mot kvinnor påverkar medarbetare, kollegor och chefer. Vi vill också såklart förbättra upptäckt av våld. Vi tänker också att det här resultatet bidrar till ny kunskap på området. Ja, och undersökningen har ju då tagits fram av en projektgrupp som har bestått av de här forskarna då som tillhör Domestic Violence Worknet vid Western University i Kanada och även då av oss utredare på Jämställdhetsmyndigheten avdelning som ska ge stöd till genomförande av nationell strategi för att bekämpa och förebygga mäns våld mot kvinnor. Det här Domestic Violence Worknet är ett internationellt nätverk då som består av bland annat forskare, experter på våld i nära relationer men också fackföreningar som jobbar aktivt med att öka kunskapen om våld i nära relationer på arbetsplatsen. Och liknande undersökningar har genomförts i Belgien, i Kanada och i Mongoliet. Under september då så genomfördes den här enkäten på våra 5 myndigheter. Och som ni kan se här på sliden så är det ju nästan 1600 anställda vid myndigheterna som har fått möjlighet att svara på enkäten. Och totalt fick vi in 859 svarande, vilket är ju en hög svarsfrekvens. Vi hade 55% svarsfrekvens och 71 då av de här personerna som svarade på enkäten, 71% var kvinnor och 28% var män. Och sen var det 1% då som valde att inte svara. Och den gruppen har vi ju inte analyserat vidare, eller de har inte analyserat vidare då på grund av att det är ett väldigt litet resultat.
Majoriteten som svarade på enkäten var mellan 30 och 49 år och det var 60% av de svarade. 31% var 50 år eller äldre och vi hade 8% som var under 29 år. Några få valde att inte uppge sin ålder. Majoriteten som också har svarat var fast anställda, det är 82%. 17,5% hade en provanställning eller en visstidsanställning eller liknande. Och igen var det ett fåtal personer som valde att inte uppge sin anställningsstatus. Ja. Ska vi se där. Men jag tänker också innan jag går in på FNs definitioner av olika typer av våld så var det ju så att när man svarade på den här enkäten så inleddes det också med en bakgrundstext om att just det här med att bli behandlad på ett kränkande eller nedvärderande sätt och bli utsatt för våld i nära relationer eller mäns våld mot kvinnor, det kan ju se på lite olika sätt ut. Och vi vet att både män och kvinnor kan bli utsatta. Vi vet att både män och kvinnor kan utöva våld i nära relationer eller mäns våld mot kvinnor. Och det kan också ske i såväl heterosexuella som i samkönade relationer. Och utgångspunkten var ju då på frågorna att vi hade med oss då FNs definition av de olika typerna av våld just för att också sätta ett sammanhang när man svarade på de här frågorna. Det kan handla då om fysiskt våld, exempelvis slag och sparkar. Det kan handla om psykiskt våld, kontroll, hot om att skada någon annan. Det kan vara barn eller exempelvis skada ett husdjur. Det kan handla om sexuellt våld och det innefattar ju sexuella trakasserier eller våldtäkt exempelvis. Latent våld som kan handla om indirekta hot och att man pratar om yttrande om våldskonsekvenser om man gör si eller så. Ekonomiskt våld kan ju handla då om att man kontrollerar ekonomin för sin partner eller att man tar lån i partnerns namn utan att den vet om det. Eller funktionshinderrelaterat våld är också ett exempel på hur man kan använda exempelvis hjälpmedel i våldsutövande. Ja, nu kommer vi in här på lite resultat. Och det här är ju då anställda som har erfarenhet av våld i nära relationer. Då var det 38,3% av de som svarade uppgav att de hade på något sätt påverkats av våld i nära relation. Antingen genom att man själv hade erfarenheter eller att det var genom en kollegas erfarenhet man hade då kunskap om detta. Det var fler kvinnor än män som rapporterade erfarenhet av våld i nära relationer. Nästan 1 av 5 kvinnor uppgav att de nyligen eller tidigare hade varit utsatt för våld i en nära relation. Det var även fler kvinnliga respondenter som hade uppgett att de hade en kollega som de anade eller misstänkte att de var utsatta för våld i nära relation. Det var ungefär 20%. Eller att man anade att man hade en kollega som utövat våld i en nära relation. Och om man jämför det då med männen så var det var 10:e man som uppgav att de hade nyligen eller tidigare varit utsatta för våld i nära relation. Och drygt 1/5 uppgav att de hade minst en kollega som de trodde blev utsatta för våld i nära relation. Och 11% uppgav att de hade en kollega som de misstänkte hade utövat våld. En minoritet av respondenter uppgav också att de själva hade utövat våld i sin egna relation. Och vi tänker också att det är bra när man läser rapporten att man har med sig att det vi pratar om idag är ju ofta brottsliga handlingar som mäns våld mot kvinnor och våld i nära relationer är. Och det är ju sannolikt att vissa av de här brotten är underrapporterade på grund av att brottet faktiskt utförts av någon som den våldsutsatta har en relation till eller har haft en relation. Så det tänker vi är viktigt och det är mycket möjligt då att de här siffrorna faktiskt kan vara lägre än den verkliga förekomsten av våld. Så, då kommer vi in på den bilden som har fokus på då, alltså andelen som har utövat våld i nära relation. Det här är ju en av de första enkäten i Sverige som medarbetare och chefer har blivit tillfrågade direkt om sitt egna eventuella
eventuella utövande av våld. Och alla respondenter fick ju den här frågan då, om de någonsin hade utövat våld i nära relation i en nuvarande eller en tidigare, mot en nuvarande eller en tidigare partner. Och vi vet ju mycket väl att eftersom att förnekelse eller minimeringar kan ju vara en strategi för personer som utövar våld, så var det ju förväntat att det var mycket få personer som skulle uppge att de själva har då använt våld eller utövat våld i sin nära relation. Men trots detta så är det ju ändå så att 2,5% av männen och 1,6% av kvinnorna har uppgett att de har använt sig av nedvärderande beteende och utövat våld mot en nuvarande eller en tidigare partner. Och av då de här personerna som har sagt att de har använt sig av ett nedvärderande beteende eller utövat våld i en nära relation, så fick de också frågan om vad har de då gjort på arbetstid. Och då fick de ju då uppge, och här ser ni då att de har bland annat då kontaktat sin partner under arbetstid eller utövat våld under arbetstid. Och det kan handla om att man har försökt lösa en tidigare pågående konflikt, eller att man har fortsatt med en tidigare diskussion. Att man har kontrollerat att sin partner eller ex-partner var där den hade sagt att den skulle vara. Eller att man faktiskt kontrollerar att de gjorde det de har sagt att de skulle göra. Eller faktiskt att hota och skrämma sin partner eller ex-partner på sin arbetstid. Och hälften då av de här som har sagt sig ha utövat våld uppgav att de hade sökt hjälp. Och det kunde exempelvis vara från en vän eller en familjemedlem. Man kan också ha valt att vända sig till socialtjänsten eller en annan samhällsinstans eller en idéburen organisation. Och 25% av de här personerna har också uppgivit att de har pratat med någon på arbetsplatsen om sitt utövande. Och nästan 20% av de här personerna uppgav också att de skulle ha agerat på en uppmaning från arbetsgivaren om att söka hjälp och förändra sitt beteende. Vad var det då för tecken som respondenterna då fick också frågan om de trodde att en tidigare eller en nuvarande kollega hade använt sig av ett nedvärderande beteende eller våld. Och då svarade då cirka 1 av 8 att de kände till minst en kollega som de misstänkte eller anade att de hade utövat våld i sin relation. Och 4% av respondenterna uppgav att de var helt säkra på att kollegan hade utövat våld. Medan 12,5% var osäkra. Men i alla fall så är det så att majoriteten har svarat nej på frågan. De hade ingen kännedom. Det var 83% som svarade det. Respondenter fick som sagt var även då frågan om de sett olika tecken på beteenden. Och då lyfte ungefär 15% att man har observerat ett eller följande då tecken på att kollegan har utövat våld. Och det handlar ju då om att ljuga eller att man överdriver för att framställa sig själv i bättre dagar. Man kunde exempelvis dominera samtalet när ens partner var närvarande, eller att man pratade nedvärderande om sin partner, eller att man agerade i samtal som att man ägde sin partner. Andra tecken som också togs upp, som inte är med på den här sliden, men var ju att man också hade sämre arbetsprestationer helt enkelt. Jag ska också nämna att vi har fått in extremt många fritextvar, vilket är ju tecken på att de här frågorna engagerar. Det var alltså 1100 fritextsvar som vi har fått in och det är ju fantastiskt. Och här kommer då ett exempel på ett resultat, eller vad man ska säga, ett citat. För att det var också många som skrev att man inte visste eller hade svårt att avgöra hur ska jag liksom agera för att hjälpa min kollega som uppvisar ett våldsamt beteende. Och här så vill jag visa då det här citatet som jag tycker är väldigt beskrivande på hur man faktiskt ganska enkelt kan vara ett stöd till sin kollega. Så här skrev personen: jag vet att en inte nära kollega utsatte sin fru för hot och våld då han berättade om polisanmälan etc.
Jag tror att denna kollega behövde tala om detta och få stöd i att förändra sitt aggressiva beteende och få stöd att bli en bättre förälder. Jag har rekommenderat kriscentrummottagningen. Och med det sagt och med det citatet så lämnar jag över till Kerstin som ska gå över nu på utsatthet för våld. Tack. Ja, det blir jag som pratar om att ha erfarenheter av att bli utsatt för våld i en nära relation. 16,4% av alla svarande uppgav att de hade erfarenheter av att bli utsatt i sin egna nära relation. Det är som tidigare sagt var 5:e kvinna och var 10:e man. Tittar man då på det senaste året så var det 6,2% av kvinnorna och 4,2% av männen som uppgav att de hade utsatts för våld. Av det som utsatts för våld så fick de också frågan hur det hade påverkat deras arbetsförmåga. Och hälften av dem som hade erfarenheter av våld uppgav att de tyckte att deras arbetsprestation hade påverkats negativt. De hade mått fysiskt eller psykiskt dåligt, 80% av de svarande. Känt utmattning på grund av sömnbrist eller distraheras av nedvärderande samtal eller e-post. Ett fåtal hade fått fysiska skador på grund av våldet. Och faktiskt så många som 4% uppgav att de hade förlorat jobbet som en konsekvens av att våldet hade påverkat deras arbetsprestationer. Nu ser jag att det är fel bild. Ja. Jag går vidare och ser om den nästa bild kommer. Nej, men då tar vi oss tillbaka till en bild som handlar om att det också påverkade möjligheten att ta sig till arbetsplatsen. Det var så att flera av dem framhävde att de hade hindrats, att de hade låst in för att de inte kunde ta sig till arbetet. Bland annat hade de gömt telefonen, vägrat ta hand om barnen eller andra familjemedlemmar som behövde omsorg på hemmaplan. Eller kanske tagit eller gömt bilnycklarna. Eller också gömt arbetsdokument som man behövde ha med sig till arbetet. Det var också en del av dem som hade oplanerad frånvaro. På den frågan var det 15% som uppgav att de inte hade kunnat vara på arbetet på grund av rättegång i brottsmål. De hade varit i familjerätten eller en tredjedel hade varit frånvarande, oplanerat på grund av besök hos polis, advokat eller någon rådgivningsinstans, antingen kvinnojour eller socialtjänst. Nästan 10% hade uppgett att de hade behövt flytta eller bo i ett skyddat boende. Vad var det då för våld som följde med in på arbetsplatsen som påverkade deras arbetsförmåga? Ja, 8,5% sa att de hade blivit utsatta på eller nära arbetsplatsen. Hälften av dem uppgav att de hade varit utsatta för förföljelse och trakasserier. Nästan 40% hade fått nedvärderande e-post och en fjärdedel hade fått telefonsamtal och sms som de inte ville svara på eller att deras kollega hade fått många meddelanden. Drygt 15% hade utsatts för hot på arbetsplatsen. 5,7% av de som hade erfarenheter av våld på arbetsplatsen uppgav också att de arbetade på samma arbetsplats som den som utövade våldet. Och det i sin tur innebär ju både risker och konsekvenser för den som är utsatt för våld. Vad var det då för tecken som kollegorna upptäckte när de fick frågan om de hade en kollega utsatt för våld? Ja, de hade reagerat på att många av dem ville gå hem tidigare eller var försenade till arbetsplatsen. De hade ovanligt mycket sminkning eller ville inte prata om det som hände hemma i privatlivet.
7-8% hade också uppgift att de hade försämringar i sin arbetsprestation eller känt ångest eller rädsla. När man uppgav de här olika tecknen så skrev man i fritextsvaren att alla de här tecknen är ju självklart inte ett tecken på utsatthet för våld. Det kan vara tecken på psykisk ohälsa eller missbruk. Och så är det ju förstås, men de här resultaten visar ju dock att vi behöver också tänka i termer av våld, att det kan vara tecken på något som behöver utredas och att arbetsgivaren då ska kunna ge adekvat stöd behöver ju också fundera på vad det är som ligger bakom de här tecknen. Och för att få ett adekvat stöd så behöver man antingen få en fråga eller kanske berätta på arbetsplatsen. Nästan 1 av 4 hade berättat för en kollega eller chef. Det betyder ju att de flesta faktiskt inte har berättat. Nästan 2-3/4. Och utav dem så fick de frågan varför de inte hade berättat, och då var det att de själva hade förnekat att våldet pågick eller att de inte ansåg att våldet var så allvarligt. Nästan 1/4 ville heller inte att någon annan skulle bli inblandad. Men utav de 1/4 som hade berättat för någon på arbetsplatsen så hade de flesta gjort det för en kollega och var mycket nöjda med det stöd som de hade fått. Hälften av dem hade berättat för en chef och var nästan lika nöjda med det stödet som de hade fått från chefen. Det var mindre än 3% som hade vänt sig till en facklig representant, till exempel skyddsombud eller HR-avdelningen eller någon, om det fanns en utsedd person som skulle ta sig an just området våld i nära relationer. Det innebär ju att vi behöver tänka så brett som det har nämnts tidigare, att både chefer och medarbetare behöver kunskap för att också kunna upptäcka och ge stöd och hänvisa vidare till rätt instanser. De som hade erfarenheter av våld i nära relation fick också frågan om de misstänkte att deras kollegor hade blivit så att säga påverkade av att jobba med en som blev utsatt för våld i nära relationer. De flesta trodde inte det. Det var nästan 80% som uppgav att de inte trodde att det hade haft någon påverkan på kollegornas arbetsliv. Men de som var säkra eller inte riktigt visste fick svara på frågor vad de trodde kunde ha påverkat kollegorna. Och de uppgav att kollegorna nog kände stress och oro för den våldsutsattas livssituation. De fick en större arbetsbelastning eller att det innebar schemaförändringar. De kunde också känna att det fanns en konflikt eller spänningar mellan dem själva och sina kollegor just på grund av att de inte kunde prestera lika mycket eller inte hann med deadlines och så vidare. Ett fåtal uppgav att kollegorna hade kommit till skada, men också att kollegorna hade fått hantera en hel del samtal ifrån den partner som utövade våldet. Vi frågade generellt om vilken uppfattning man hade att arbetslivet påverkades av att det fanns kollegor utsatta för våld eller som utövade våld. Och där är ju de flesta överens om att det påverkar arbetslivet. Extra mycket tycker man att arbetslivet påverkas om man är utsatt för våld. Det var bara 1% som inte ansåg det. Och när det gäller att utöva våld så var det så många som nästan 80% som ansåg att arbetslivet påverkades att utöva våld i nära relationer. I rapporten som ni kan ta del av på Jämställdhetsmyndighetens webbplats under nyheter kan man också läsa att forskarna har gett oss rekommendationer hur vi kan ta oss an frågan om att ge ett bättre stöd till sina anställda som utövar eller utsätts för våld i nära relationer.
Och som vi resonerar är ju att de här råden eller rekommendationerna redan idag finns i de system som gäller aktiva åtgärder eller systematiskt arbetsmiljöarbete. Så det finns en struktur som vi tänker redan är gynnsamt att applicera även området våld i nära relationer på. Det handlar om att planera för förändring, alltså undersöka i verksamheten hur det står till med utsattheten för våld eller utövande av våld. Och det blir särskilt viktigt i de här dagarna där vi fortsatt lever under effekten av covid-19, där många också arbetar hemma i större isolering och kanske tillsammans med den som utövar våldet. Så där behöver vi bidra till förändring. Det behövs också ta fram riktlinjer och rutiner. Om man misstänker att en kollega är utsatt för våld eller utövar våld behöver vi ha riktlinjer som ger oss guidning. Det behövs också riktlinjer för de digitala arbetsmiljöerna och plattformarna därför att det är tydligt i rapporten att våldet följer med in via de här vägarna och man behöver tänka hur det ska tas hand om när det gäller att förfölja eller trakassera någon som man har som arbetstagare. Vi behöver utbildning. Det behövs kunskapshöjande insatser för samtliga anställda utifrån att man berättar både för kollegor och chefer. Och chefer behöver därför också en extra egen utbildning utifrån de konkreta stödmaterial som behövs tas fram eller som redan finns där ute att ta del av. Och för att bidra till förutsättningar för chefer och medarbetare just i den här frågan så pågår det idag ett arbete på Jämställdhetsmyndigheten med att ta fram en webbutbildning just med fokus på arbetsgivarens och kollegornas möjligheter att upptäcka våld i nära relationer. Och den kommer lanseras under 2022. Och som vi tidigare hört så är det ett pågående arbete. SKR har ett chefsmaterial på sin webbplats. Det finns nämnda myndigheter inom uppdraget Upptäck våld. Och det finns en del kommuner som redan är långt fram i det här arbetet. Trollhättan, Orust, Skellefteå, Gävle för att nämna några utav dem som redan är aktiva och där vi kan då hämta goda exempel för att arbeta vidare med de här frågorna på vår egen myndighet. Det behövs också göras kartläggning av de lokala stödaktörerna och vi behöver följa upp det arbete som har påbörjats för att se om det är effektivt och om vi behöver skruva lite grann på de riktlinjer så att de fungerar även på myndigheten. Sammanfattningsvis så är det 1/3 av medarbetarna som uppgett att de har erfarenheter av våld, antingen genom sitt eget liv eller genom en kollega. 1 av 5 kvinnor och 1 av 10 män uppger att de har erfarenheter av våld i nära relation och några har uppgett att de har utövat våld i sin nära relationer. Bland de som hade erfarenheter av våld i sin nära relation uppgav hälften att det hade påverkat deras arbetsprestationer på arbetsplatsen. Omkring 1/4 av alla som hade upplevt våld i nära relation hade också berättat det på arbetsplatsen och att de berättade oftast då för en kollega eller chef. Ungefär 1/4 hade en kollega som de trodde hade upplevt våld i nära relation och 1 av 8 hade trott att en kollega hade utövat våld i nära relationer. De flesta ansåg att våld i nära relation påverkar kollegornas arbetsliv. Och det sista jag skulle vilja lägga på innan jag avslutar är en respondents ord i några av de här drygt 1000 svaren som vi fick in, och det är att det är mycket viktigt att vi börjar prata om de här frågorna på arbetsplatsen och att vi ökar kunskapsnivån hos både medarbetare och chefer. Och därmed så vill jag säga tack för att ni har lyssnat, och här har ni e-postadresserna till mig och Lisa om ni vill ställa frågor i efterhand eftersom inte det är möjligt i den här sändningen.
Och därmed vill jag lämna över ordet till Maria Arnholm, landshövding i Kronobergs län, som vi också hört har ansvar för jämställdhetsarbetet för alla länsstyrelser, eller ett särskilt uppdrag inom det området. Varsågod Maria. Tack så mycket och tack Kersti och Lisa för en spännande och intressant dragning av en väldigt intressant och lite banbrytande undersökning som vi jämställdhetsarbetare kommer att ha stor glädje av framöver. Jag heter alltså Maria Arnholm och är landshövding i Kronobergs län. Dessutom är jag den bland oss landshövdingar som har ett särskilt ansvar för just vårt jämställdhetsarbete. Länsstyrelserna är ju regeringens regionala myndighet och vi har fått stort ansvar när det gäller att jobba med jämställdhetsfrågor på olika sätt i samverkan med kommuner och regioner och civilsamhälle inom vårt område. Jag har också personligen jobbat med jämställdhetsfrågor sedan tonåren, både i civilsamhälle, i politiken och i näringslivet och känner mig väldigt engagerad i de här frågorna. Ändå var det så att när Jämställdhetsmyndigheten räckte ut handen till oss några länsstyrelser i Sverige för att göra var piloten när det gäller den här undersökningen, så tvekar jag lite. Det finns någonting i de här frågorna som gör att man alltid är lite rädd med vad sätter man igång. Kan en arbetsplats som våran med 250 medarbetare, ett 20-tal chefer, kan vi hantera de här frågorna inom ramen för vår organisation? Men tack vare samtal med mina kloka medarbetare i Kronoberg och med er på Jämställdhetsmyndigheten så förstod jag att det är klart att vi måste göra någonting. Om inte vi, så vem ska börja med det här? Och jag är så glad att vi gjorde det. Tycker man kan se av de resultat som ni har presenterat idag hur viktiga de här frågorna är. Hur många det berör, hur många som faktiskt är beredda att prata om det i en enkät. Som ju visserligen är såklart anonym, men där man ändå sitter vid sin skärm och visar för den vem man är. Det visar också med all önskvärd tydlighet det vi vet, att det påverkar arbetsmiljön för alla, det påverkar effektiviteten, produktiviteten, de resultat som vi på våra väldigt viktiga myndigheter ju väldigt gärna vill ska vara höga och bra för medborgarnas bästa. Så att det här är verkligen frågor som är viktigt att jobba vidare med. Och jag kan inte nog tacka er för att ni har tagit det här initiativet och för att ni fick både oss i Kronoberg och de andra 4 länsstyrelserna att ge sig i kast med detta. Jag hoppas att många av er som har lyssnat på det här webbinariet ska känna er manade att pröva och testa. Och Kerstin nämnde ju flera kommuner som har kommit långt. Jag tänker det här är ett fantastiskt verktyg för er som redan är igång. Vi har ju fått också ett väldigt bra stöd, vi som har engagerat oss i detta, genom utbildningar av ledning och chefer. Och vi ska fortsätta utbilda i det svåra samtalet också för att säkerställa att vi kan hantera det som kan komma när vi jobbar vidare med det här. Lena Ag inledde med att säga att det är att leva fri från våld eller trygg från våld är en mänsklig rättighet. Och jag tycker att det är bra att påminna sig att vi har väldigt goda skäl att jobba med de här frågorna. Kvinnors rättigheter är mänskliga rättigheter. Vi har som ett viktigt uppdrag, både som statstjänstepersoner eller anställda i privat näringsliv, som världs- och medborgare, ett ansvar att jobba på olika sätt för att alla individer ska ha möjlighet att växa och utvecklas efter sitt kynne och sin längtan. Och då handlar det mycket om att inte vara fast i eller tvingas in i någonting på grund av till exempel en könsroll. Vi har ju kommit så långt i Sverige. Ibland ska vi också glädjas åt det och känna att om man nu ska födas till kvinna så är det inte dumt att göra det i något av de nordiska länderna. Det försöker jag tänka på ibland samt när jag ser hur mycket som också är kvar. Vi har ju ett antal jämställdhetspolitiska mål som vi arbetar efter. 6 stycken. De handlar om ekonomi, om makt och många viktiga hemarbete och eller det obetalda arbetet.
De är viktiga och skarpt formulerade, men ett av målen är skarpast av dem alla. Det är ett imperativ. Det 6:e målet lyder: mäns våld mot kvinnor ska upphöra. Våld i nära relationer ska upphöra. Det är en viktig hälsning till oss som jobbar, inte minst på våra myndigheter, att det här är ett område där vi ska sätta till alla klutar. Och nu har vi här ett verktyg där vi inte bara ska driva andra utan också har fått en möjlighet att själva som arbetsgivare ta det ansvar som kan leda det här i rätt riktning. Ofta när vi vill göra förändringar i samhället, när vi saker som borde bli bättre, människor behöver rustas, påverkas, få kunskaper, då tänker vi på skolan. Skolan är det som vi äger gemensamt, där vi når alla. Men det räcker ju inte alltid. När vi ska jobba med våld i nära relationer behöver vi hitta olika plattformar på annat sätt där vi når alla, där vi når många. Och då är arbetsplatsen ett väldigt, väldigt viktigt rum för det här fortsatta arbetet. Stort tack för att ni har medverkat under den här timmen, alla som har lyssnat. Stort tack till Jämställdhetsmyndigheten som gör ett sådant viktigt arbete för oss alla i de här frågorna. Jag hoppas verkligen att vi ses framöver i praktik och teori kring de här viktiga frågorna. Och är det som sagt några av er där ute som skulle vilja veta lite mer hur det har funkat på våra respektive arbetsplatser, så är ni välkomna att höra av er till oss på Länsstyrelsen i Kronoberg eller någon av de andra länsstyrelserna. För det finns ju, våra HR-funktioner har ju jobbat med det här. Jag kan som sagt själv vittna om att det finns frågor som väcks. Men jag kan också lugna er att det här kommer att vara ett viktigt och uppskattat bidrag i ett väldigt viktigt arbete. Tack för idag. Var rädda om er och ha en skön helg.